var skral när jag skulle skaffa bil. Det fick väl bli något gammalt som gått en massa mil. Men gissa om jag blev pappa, tempel den gamla lorden. Hade en annons att han sålde den gula Forden för bara 800 spänn. Jag kastade mig på telefonen, men jag hejdade mig så smått. Jag ville hellre ha en kapten, oavsett hur långt den går. För ska man imponera på brudar, ja då ska den vara stor, med respansiv antenn och en häftig motor. Ja, det ska vara en Opel Kapten, en bil med stil. Ja, det ska vara en Opel Kapten, den går i många mil. Med en Opel Kapten så blir det alltid vänsterbil. Det ska vara en Opel Kapten, en riktig rockabil. När de gick, men billös, det var jag. Dels det att jag läste en kontaktannonsen då. Det var en kvinna utan körkort som sökte en man med stil, som även kunde köra hennes stora bil, som går i 180 knyck. Jag nappade direkt på damen, ja hon tände på mig. Hon visade sin bil och sa: